The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Diamond Defender 2 med mig och Figgen. Hallå! Hallå, hallå! Hallå, hallå. Du, vi körde detta på din kanal igår. Ja. Och jag tänkte att jag vill ju ha en revansch på detta. Eller, jag vill inte ha. Jag vill försöka slå det vi hade då. Då fick vi 168 diamanter. Men du ska vi försöka klara det nu då? Mm, jag tänkte det. Och nu vet du hur det går till och allting sådär. Så att vi kör på difficulty normal. Alltså, vågar vi hard alltså? Ja, det tycker jag. Alltså, det finns en massa advancements där som heter achievements förut. Bland annat till exempel att klå spelet på under 15 minuter. Jag tror vi var 5.30 på mitt avsnitt. Är det så? Ja. Vi kör hard. Vi kör hard, okej. Okay. Alltså, vi är ju ingen fegisa. Vi har ju ändå spelat Minecraft sedan 2010. Det har vi faktiskt. Mm. Ni som inte vet hur det går till och det inte så Figgens kanal eller avsnitt igår, så går det ut på att det kommer spånas massor med creepers i hörnen på de här. Vi ska ha kvar så många diamanter som möjligt när tiden är ute. Och när tiden är ute, det är när det har kommit 9 såna här rundor. En runda är en sån här creeper. Ni kommer se. Ja, det var ganska simpelt. Ja, det var det faktiskt. Precis som den här första nivån är väldigt simpel. Ja, men jag tycker det är mer creepers nu än på normal. Fast det är... Nej. Just det, vi körde hard nu. Vi kör hard. Det kan till och med bli jobbigt där. Det finns ett achievement som faktiskt är att misslyckas. Ett achievement. Att avsluta matchen utan några diamanter kvar. Är det så? Ja. Jag gick igenom typ alla precis nu när vi startade. Aha. Yay! Ja, nu ska vi se. Advancement. Den normal creeper är så på tur. Den sista, den vet ju fasen vad den är. Cool creepers där kom. Yeah. Hörrni, gillar ni sånt här så tryck en tumme upp. Glöm inte att kommentera. Du, den här. De här är ju de man får slå många på, va? Ja. Aj. Waha! Och när man har dödat x antal så verkar man få level up på sina items. Mm. Så nu har vi spaken. Åh, oh, det där var nära. Åh, hej, ho. Ah, det är knockback 2 på den nu, ja. Du, jag har en fråga. Här fick jag. Varsågod. Jag räddade, det är inga problem. I ditt avsnitt snackade vi bingolott och sånt där. Ja. Men trisslotter. Mm-hmm. Har du sprängt här? Jag har inte sprängt så mycket. Då kan man vinna 25 000 i månaden i 25 år. Ja. Om man gör det så får man välja om man får ta ut de pengarna i en klumpsumma eller om man får det i 25 000. Men det blir mindre om du tar en klumpsumma, har jag för mig. Nej, du får samma summa som 25 gånger 12 gånger 25. Ja. Så du får lika mycket pengar. Men vad hade du valt där? Hade du valt 25 000 i månaden eller... Jag hade tagit ut det som klumpsumma, för då hade jag enklare kunnat investera. Du tänker så, och du? Och därför... Alltså till exempel en lägenhet. Mm. Tänker så. För min del hade det varit bättre att ta ut en klumpsumma. Men vad... Och så hade jag köpt en lägenhet på Stutt som hade då fördubblats i värde på 10 år statistiskt sett. Men... Nu ska vi se här. Vad är jag där? Alltså jag fick... Nej, men sluta! Du har folk överallt. Akta! Så! No, Klaus. Klaus Göran. Men... är det den här med TNT nu ju? Jag glömde helt bort det. Fan. Aj! Jag tror vi gör det sämre ifrån oss nu faktiskt än när vi körde på min. Men nu kör vi på hard också. Ja, vi gör ju det. Det märks nästan vi kör på hard nu. Vi kommer inte lyckas alls bra på det! Jag bara snutsas med jäkla flipperboll ju! Jag försöker säkra så mycket som möjligt av detta område, men det är svårare än vad man tror! Men, vad blir 25 gånger 12 gånger 25 då? Enkel för vi snackade matte också i ditt område. Ja, vi snackade matte också. Så 25 gånger 12. Mm. När jag räknar så tänker jag först då 10 gånger 12. Mm. Eller vänta, 25 gånger 12. 25 gånger 10 självklart.
Och det är 250. Mm-hmm. Gånger 2, 25, det är 50. Så vad sa jag först? Nu har jag redan glömt det. 25 gånger 25. 25 gånger 25? Vad snackar du om nu? Det sa vi inte. Nej, men jag ska jag ska lära alla räkna ett tvåsiffrigt tal. Om du säger första här ska vi se. 25? Ja. Eller 25 000 i månaden. Så att säga. 25 000 gånger 25 000 i månaden i 25 år. Ja, det blir 300 000 va? 300 000? Inte det. Per år alltså. Per år, 300 000 per år. Ja. För om du kör 10 gånger 25 så blir det 250 000. Aha, vad mycket det. Och sen så har du 2 månader kvar. Det blir 2 gånger 25. Det blir då, vad heter det? Askaban! Det blir då 50 000, ja, alltså totalt 300 000! Ja, det blir det ju. Ja. Eller hur räknar jag? Jag är helt okej. Nej, hur räknar du nu, ja? Ja, men 25 000 i 12 månader. Ja. Det blir alltså 25 gånger 10. Mm. Det blir 250 000. Ja. Alltså 25 000 gånger. Ja. Plus då 2 gånger 25. Ja. Det är 50 000, alltså ja. 300 000. Ja. 300 000 per år. Mm. I 25 år. Mm. Och det blir då 6 miljoner på 20 år, va? Mm, något sånt. Så det blir 6,5 miljoner? Nej. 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 Nej, det räknar jag för snabbt. 7,5 miljoner. 7,5. Ja, jag var nära. En miljon hit lite. Men det finns ett enkelt sätt att räkna matte också. Ja, det finns många enkla sätt. Om man har ett tal som slutar på 5, som är tvåsiffrigt, till exempel 75. Ja. Och så ska det multipliceras med sig själv. 75 gånger 75 är 5625. Okej. Okay. Och det går ut på att man tar 5 från den ena och lägger till den andra, så blir det 8 gånger 7, eller 80 gånger 70. Och då blir det 56, 8 gånger 7. Då tar du bara de första siffrorna. Hänger du med? Nej. Jag kommer testa den här sen. Okej. Om du har... Vad fan? 75. Ja. Gånger 75. Ja. Sen tar du 5 från den ena och lägger till den andra. Då blir det 70 och så blir det 80. Så tar du bort nollorna, så blir det 7, 8. Ja. Och då tar du 7 gånger 8, det är 55. Du tappade mig för länge, kan jag säga. Och då blir det 7 gånger 8, det är 56. Och sen lägger du till 22. Aj, och då blir det 5,000. Aj, jävla hål! Nu ramlar jag ner. Bam. Du, vi har ingen diamant kvar, Figen. Jo då, vi har massa diamant kvar. Vi ska bara försöka att inte de springs upp. Aj! Vi har. Aj, sathård. Men vi har många runder kvar! Jäklar vad många vi har. Vi är inne på 50 bara ju. Ja, jag vet. Det är en viss skillnad när det är hard. Aj! Men det var nästan roligare på när det var på hard faktiskt. Ja, jo, för det händer mycket mer hela tiden. Ja, nu är jag jättesvettig faktiskt. Oj, berätta mer. Ja, och det gillar du, va? Ja, det gör jag faktiskt. Mm-hmm. Missade den? Nej, det gör jag inte. Partjong! Okej, hälften. Så, Figen. Ja. 25 gånger 25, vad är det? 25 gånger 25? Mm. Borde jag kunna tänka så här då, att man kör 30 gånger 20 då? Ja, så plockar du bort nollorna. 30 gånger 20 är ju då... eller, jag gör så enkelt att 3 gånger 5. Nej, 3 gånger 2 blir det ju. 3 gånger 2, exakt, ja. Det menar jag. Och det är 15. Nej, det är inte. Jo, det är 15. Nej, det är inte. Vänta, 3 gånger. Alltså, det är så mycket i mitt huvud just nu på en gång, Gings. Du får mig göra bort mig. 3 gånger 2, Figen. 3 gånger 2 är 6. Plus 25. Nej. Efter. Plus 25 efter? Ja. Ja, det är 625 000. Ja, nej, inte 1000. Ja, men sluta, det är så mycket nollor och fan och creepers och moster och fan och kratt. Oh, yeah. Ah!
Jag försöker allt vad jag kan samtidigt som det kommer en miljard creepers. Så kul är det inte. Jo, det är skitkul. Nej. Jävla Einstein. Jag är inte bra på matte till att börja med. Och så kommer du med massa siffror och nuffror. Och så kommer creepers. Och fan, helvete. Ja. Aj, skit på gud, vad ont i käken nu. Ja, det var det vi sa att det blev. 625. 625. Ja. Mm. Sen då? Vadå sen? Du har rätt. Jaha, okej. Okay. Det är totalt 25 gånger 25 och 625. Jaha, okej. Okay. Yes. Ja. Men det vi kom fram vid Triss var alltså 7,5 miljoner. Ja. Den summan hade jag ju tagit på direkten utan att blinka. Har du gjort det? Ja, på direkten. Ja, för att om du räknar med inflation och skit. Wow. Så kommer du förlora massa pengar på inflationen endast som är typ 4% per år. Ja, det är faktiskt sant. Ja. Så att jag menar, du tjänar väldigt mycket på att köra de här 7,5 miljonerna. Köpa till exempel lägenhet på 10 år så hade det blivit 15 miljoner i värde. Om du köper en lägenhet för 7,5. Är det så? Statistiskt sett, ja. Hur räknar du ut det nu då? Det gör jag genom att på 10 år så dubblas värdet på en bostad ungefär. Är det så? Statistiskt sett. Om man kollar över tid. Vi har inga diamants kvar. Jo, vi har en massa diamanter. Sluta nu. Nej, inte 167 eller vad vi hade. Nej, det har vi definitivt inte. Men då tänker jag så här. Jag köper den där lägenheten. Ja. För sig 3 miljoner. Mm. Och så sparar jag undan lite så jag har. Till underhåll, till hyror och så vidare. Mm. Sen så om 10 år, då säljer jag den där 3 miljoners lägenheten för 6 miljoner. Mm. Eller kanske lägger in en miljon till. Så då köper jag en lägenhet för 7 miljoner istället. Mm, tänker så. Och då på ungefär... Sen går det lite snabbare just nu beroende på hur bostadsmarknaden ser ut, självklart. Och vilket område man köper i och så vidare. Exakt. Men då, när jag är 65, det vill säga om 32 år. Mm-hmm. Då har jag tillräckligt för att kunna leva på det där. Tänker jag kontantmässigt. Då behöver inte jag ha... Alltså, jag kan vara nöjd med den pensionen. Ja, vad många där som jag kan plocka ut. Eller, alltså, inte så många jag kan plocka ut. Oh, så mycket pengar. Jag förstår precis vad du menar. Ja, men jag har en kontant... Kapital heter det. Mm. Och de, som gör att jag kan leva på det. Och de som inte förstår vad inflation är... Men, kortfattat så är det väl egentligen värdet på pengar. Det finns många stora tidningar som använder det så kallade Big Mac-indexet när man mäter inflation. Det vill säga, hur mycket kostar en McDonald's Big Mac i ett land för att mäta inflation? Men när det gäller svensk marknad så brukar jag använda Piggelin-index. Piggelin? Jag kör tuggummi. Du kör tuggummi? Mm. Ja. Fast den funkar så jättebra ändå. För jag tänker, en Piggelin när jag var 10 år, den kostade 4 kronor. Mm. Vad kostar den 10 eller 12, va? Det är jättemycket i alla fall. Ja, den följer inflationen väldigt mycket. I och för sig, när jag var riktigt liten så kostade tuggummi 10 öre. Sen försvann 10-öringen och det gick upp till 50 öre. Så att du kan inte ha ett index på det i och med att den var så baserad på valuta. Och 10-öringen, ja. Mhm. Min son kom med en 10-öring till mig häromdagen. Pappa, vad är detta? Ja, men den var jätteliten ju. Ja, den var jätteliten. Men jag hade alltid trick när jag skulle åka buss förr i tiden. Då kostade... Ah, ryggen! Det kostade 3,50 att åka buss för mig. Oj, och då... hur gammal är du? Väldigt gammal. Och då betalade... hade jag alltid med mig 10-öring när jag skulle åka buss. Ja. Men busschaufförerna åkade aldrig räkna igenom de här, så jag fick alltid åka gratis. Ah! Så det men ja, jag bodde i Småland. Eller jag bor i Småland. Ja, det är ingen... typiskt smålänningar, säger jag då fördomsfullt. Någonting som är intressant som jag tyckte var kul, det var någon som betalade parkeringsböter i mynt. Det tyckte jag var rätt roligt. För att han ansåg att han inte hade fel parkerat. Så för att räkna så kom man då dit han skulle betala pengarna en säck med mynt. Det är jättehäftigt.
viralt klipp någonstans. Men det var, Samsung och Apple hade ju en dispyt ihop en gång till. Okej. Okay. Där att Apple stämde Samsung för att de, deras telefon var liknade första Apple-telefonen, iPhonen. Ja. Yeah. Och de åkte dit på det här Samsung. Den virala bilden som seglade var att det kom 7 stycken lastbilar med mynt och betalade de här mynt. Men rättegången är inte klar än, så det... Ja. Ja, men sånt där kan ju vara i så här 10-20 år, en sån här rättegång. Det som jag tänkte på när... Vi är väldigt vana idag med, till exempel när vi sitter vid en dator, med ikoner och så vidare. Mm-hmm. Jag tror vi har diskuterat det på 90GQ en gång. Och det är ju då att... vad heter det? Låt dem komma hit, jag tror jag. Vi behöver alla dement vi kan nu. Ja, jag vet. Ah! Ja, det kommer ju fireballs. Skit i det. Åh, det är helt sinnessjukt. I och med att vi var så vana vid ikoner och de flesta säger så här, ja, men det var ju Mac som var först med de här ikonerna och det grafiska gränssnittet, så att säga. Men det var ju då ett företag som heter Xerox som gör skrivar och skriva papper. Vi pratade om det för avsnittet. Ja, det är det jag liksom försöker påminna mig om. Ja, det här är sinnsjukt. Vi har inga diamanter kvar, figur. Jo, vi har massa diamanter. Det är kanske 50 stycken minst. Vad är här någonstans? Där. Har han 2 kvar, eller? Du, han har ju 5, 3, 4 kvar han. Nej, sluta nu. Han har 3 kvar nu. Jag hittar han. Och bam. Puff! Det här är ju svettigt på riktigt. Ja, det är ju det. Ah! Jäklar vad creepers! Figgen! Ja! 35 gånger 35. Tyst! 40 gånger 30. 4 gånger 3 är... 12, va? Ja. 4 gånger 3 är 12, då blir det 120. Plus någonting som du sa som jag inte kommer ihåg. 25. 79! Ja, det var inte så bra. Åh! 12 gånger ramlade jag ner den här gången. Ja, jag med. Det var inte bra. Nej, fy tusan. Hörrni, pojkar, flickor, gamla som unga. Gillar den här avsnittet så tryck gärna tumme upp. Glöm att kommentera, prenumerera. Glöm heller att kika in Figgens kanal. Länk till den finns i beskrivningen. Glöm inte att kika in Discord. Den finns också i beskrivningen. Och... vi ses nästa avsnitt, Figgen. Yes, det gör vi faktiskt. Ha det bra! Ha det gott! Hejdå! Hej, hej!